I Sverige har vi en situation där en sjättedel, kanske rent av en femtedel av väljarna röstar på ett parti som man med viss rättvisa kan kalla för ett missnöjesparti, Sverigedemokraterna. Det enda sättet att få de här personerna att inte rösta på Sverigedemokraterna är att vinna över dem till något av de mer etablerade och traditionella partierna som till exempel Socialdemokraterna eller Moderaterna. Det här arbetet bedrivs kontinuerligt på Twitter och Facebook. Man försöker vinna deras hjärtan genom att kalla dem rasister och idioter. Det går så där, men det går inte tillräckligt dåligt för att vi ska vara beredda att överväga en annan strategi. Antagandet att en så pass stor andel av svenskarna verkligen är rasister och idioter är uppenbarligen falskt. Vi är ett av världens minst rasistiska länder. Det finns alltså långt mer rasistiska länder som inte har ett så pass stort missnöjesparti eller nationalistiskt parti. Men man vill nog inte riktigt veta varför Sverigedemokraterna växer. Man kanske inte gillar svaret. Jag har lugnat mig själv med att Sverigedemokraterna kanske spricker i ljuset av medias granskning, men jag börjar tvivla. Deras företrädare har uppmärksammats för taskiga värderingar flera gånger om. Sverigedemokraterna kommer förmodligen att spricka, men inte för att vi granskar dem. Sverigedemokraternas väljare kommer förmodligen att byta sida, men inte för att vi kallar dem för rasister eller idioter. Det vore inte speciellt begåvat ens om det vore sant.